Ja, i coronavirusets följespår. Det var snöglopp och regn här på förmiddagen och dagen. Så, fan, jag vill inte ut, det var kallt. Och då sätter man sig på den här Swift-grejen och försöker hålla ner motståndet idag. Ska försöka köra lugnt. Min Garmin tycker att jag skulle behöva vila. Behövde vila 3 dagar efter lördagens pass. Så att, får ta lite lugnt kanske. Kanske lite eftersläpning efter min, inte corona-influensa, men influensaförkylning som jag hade för ett par veckor tillbaka. Det här är kul! Men jag trodde jag skulle komma in på det här. Det är en sån här etappgrej. Jag kan ju inte så mycket om det här med Swift ännu. Jag har ju precis börjat. Och den skulle jag plocka in mig liksom, precis som man gjorde på ett race, men uppenbarligen inte. Så nu sitter jag och kör själv och åker runt och väljer lite olika spår. Nu ska jag köra runt vulkanen. Ja, jag är snart uppe i 3 mil. Och det blir ett bra pass då. Det skulle ju vara regn och dåligt väder hela dagen. Nu är det ju sol. Ja, vad gör man? Jag sitter här nu i alla fall. När jobben avbokas och flyttas och allt vad det nu är för någonting, så vad gör man? Tränar. Går in på Facebook och såna här tråkiga grejer. Men sånt är livet för de flesta just nu, verkar det som. Jag har sett här på Swift att det är många som sitter och kör nu i karens och alla möjliga konstigheter. Det tråkiga är ju liksom att de här juniorerna, andraårsjuniorerna, vi har ju en i klubben, Edin till exempel, som har tränat jättebra över vintern, verkligen känner att de är på gång. Kom ju 2 på ett karmesslopp nu nere i Belgien, jättebra jobbat Edin. Ja, men vad händer? Jag menar, en månad minst borta. Och det är nu de stora lagarna börjar titta och söka, så att hoppas verkligen att låna upp sig här nu. Vi kör vårt lilla InnoLight Race Day om ungefär en månad på långfredagen. Och då är det max 30 stycken som vi bjuder in. Så att håll koll på den förresten. Det är bra att veta. 30 max, och blir vi inte 20 så ställer vi in det också. Men, och du ska ju vara frisk såklart. Oj, nu har det en backe här. Kanske lägga in en lättare växel. Det är ju väldigt bra det här med Swift. Alltså vill man köra hårt så går det att köra hur hårt som helst. Och jag har haft lite svårt att komma ner och köra liksom lätt. Nu ligger jag lite för högt. Men det är bra, man ser ju vatten. Jag ska försöka hålla mig lätt på vatten idag. Och lyckas bra med det faktiskt, tycker jag. Kepscup i helgen får vi hoppas. Som det ser ut just nu i alla fall. Kanske syns där. Hej!